Det här är ett system som vi inte har haft beredskap satt på ett par år. Men med hänsyn ut till det omvärldsläge som råder och den förändrade hotbild som är mot Sverige så är det också väldigt tydligt. ÖB är noga med detta och politikerna likaså att vi måste öka vår förmåga till nationell försvar. Det är alltså det försämrade omvärldsläget som gör att Försvarsmakten väljer att återigen förbandsätta robotsystem 7090. Bilderna här är från 2017 när systemen under sekretess testades. Tanken är att robotsystemen ska placeras i de två brigaderna, andra och tredje, och i stridsgruppen på Gotland. Inom ett par till några år räknar den ställföreträdande arméchefen att ha alla system igång igen, fullt bemannade. För Försvarsmakten har varit beredd att återinsätta robotsystem 7090, det säger Fredrik Stålberg. Nu återstår att bemanna dem och hur det ska gå till tittar arméstaben på nu. Vi kan välja krigsförbandsövningar med tidigare värnpliktiga, det kan vara en del. Men vi kan också titta på värnpliktsutbildning och grundutbildning för nytt. Det arbetet pågår nu i detalj. Men sätter vi igång en grundutbildning så kan vi starta under 2020. Det är såklart att både jag och hela armén är nöjd med det här beslutet. Och är precis det vi behöver också för att stärka förmågan till att strida på marken och därmed öka vår förmåga i fält.